Vi har nu nåtts av beskedet att ishockeymålvakten Marcus Olsson har hittats död efter att han tidigare anmälts försvunnen nu under helgen. För mer om detta ska vi gå över till min kollega Sara Bratell som finns ute på Expressens redaktion. Tack för det. Och precis som du säger, Modos 20-åriga målvakt Marcus Olsson har hittats död. Marcus försvann vid ett-tiden natten till lördag efter ett besök på restaurangen All Star i Örnsköldsvik. Och under söndagsmorgonen så påbörjades ett intensivt sökande efter Marcus av polis, räddningstjänst, militär och Missing People. Och polisens dykare har nu funnit hans kropp i vattnet, bara ett tiotal meter från restaurangen. Och polisen bekräftar att kroppen är försvunnen Marcus Olsson och att hans anhöriga har underrättats.